Hej alla vänner och kamrater i Öppna kanalen. Ni som tittar på detta fantastiska tv-program i Växjö. Som sänds från Växjö. Idag är det Vänstern i rutan igen. Och ja, vi skäms inte för våra program heller. Och jag som sitter här och pratar är Anders Mårtensson. Och bredvid mig har jag... Lennart Värnby förstås. Lennart Värnby, ja. Ja. Och vi ska prata lite dit och datt, sa du. Dit och datt, ja. Du är svettig. Ja, jag är lite småsvettig här. Och du är så ovarm. Är du nervös? Nej, inte mycket. Lite grann. Jag vet varför du är svettig. Du har cyklat. Ja, just det. Och det är inte varje dag jag gör det. Nej. Men jag tyckte det var rätt och riktigt idag att röra på sig. Man blir ju piggare. Ja, jag cyklar också. Jag har också cyklat hit och jag tycker det är... Ja, du cyklar väl mer än vad jag gör? Ja, jag känner mig som en förlorare när jag måste ta bilen. Jag tycker det är... Så illa är det, ja. Ja. Eller så bra är det. Så bra är det, ja. Nej, för jag sitter ju i landstinget och där har jag lärt mig det att ju mer vi rör på oss, ju bättre är det för hälsan. Absolut. Så det är rent folkhälsoarbete som du och jag... Fast när man är gammal som du. Ja, jag har ju blivit pensionär nu för en dryg månad sedan. Äntligen fullvuxen, säger vad en granne som sa. Precis, ja. Det är ju så också att man kan ju träna väldigt långt upp i åldern. Det ska ju du veta som landstingspolitiker. Upp till 90 års ålder går det alldeles utmärkt enligt senaste forskningen att träna muskler. Oj då. Så fortsätt med det. Och det kan jag behöva för att mitt lilla barnbarn Kajsa, hon gillar att sitta i knät på mig och sen... vi åker hiss upp och ner. Okay. Och jag orkar inte så många gånger så jag får börja muskelträna så att hon blir nöjd och belåten. Apropå cykling. Vi är ju måna om att säga att vi ska vara en cykelkommun, Växjö kommun. Ja. Och vi är måna om att många ska cykla och vi ska ha bra cykelvägar här. Ja, det har blivit bra mycket bättre. Om du jämför med för 10 år sedan. Och vi har ju ändå haft 12 års rödgrönt styre fram till senaste valet. Mm. Så satsades det ju mer och mer. Alltså jag tror att det finns inskrivet klart och tydligt förresten i det programmet som nu ska förnyas. Ja, i nästa fullmäktige. Nästa fullmäktige om att Växjö ska vara en cykelstad. Ja. Och det byggs och har byggts väldigt mycket separata cykelvägar. Mm. Så att inte man är ute i biltrafiken och äventyrar det livet. Det finns brister fortfarande. Jag vet vid domkyrkan bland annat där jag cyklar ibland. Det är ju väldigt obehagligt när man cyklar över mot Tullskolan där. Ja, och rondellerna är knepiga. Men vad jag vet så var det ju så att i både tekniska nämnden nu och i fullmäktige att den borgerligheten, de är betydligt snålare. Ja. Vänsterpartiet har drivit på där med stöd av Miljöpartiet bland annat. Att vi ska satsa fler miljoner på cykelvägar. Ett par miljoner till. Ja, alltså fullmäktige, kommunfullmäktige, det högsta beslutande organet i kommunen kan man säga motsvara riksdagen i landet ju. Ja. Där sitter 61 ledamöter. Och sex utav dem, och du är en av de sex, är vänsterpartister. Ja, enligt senaste valresultatet. Ja. Och vi har en knappt minoritet. Alltså, majoriteten har bara en mer än vad vi har. Ja, borgerligheten har ju 29. Väl. Ja. Ursäkta, lyssnare, jag rörde vid den. Jag ska inte göra det flera gånger. Jo, det finns 29 borgerliga. Väl. Ja. Och sen är det 28. Nej, hur blir det nu här? Och så två sverigedemokrater som är tunga på vågen. Så är det. Ja, i alla fall, efter varje fullmäktige så bemödar vi oss om och är stolta över detta. Att vi bemödar oss om att ta fram ett kommunnytt. Ett informationsblad. Vill du säga någonting om det? Vad är det bra för? Jo, det är för att vi når ut med politiken vad som beslutas i fullmäktige. Och du håller upp framsidan. På den gula varianten som vi trycker på natten direkt efter fullmäktige. Ja. Och då har ju ni som sitter i fullmäktige, oavsett när fullmäktige slutar, skrivit och rapporterat om vad som har hänt på det senaste fullmäktige. Mm. Och det delar vi sedan ut på gator och torg och i många bostadsområden. Mm. Och det är himla bra att vi gör det. På 70-talet fanns det tre dagliga tidningar som skrev om vad som hände i fullmäktige. Det var Växjöbladet, Kronobergarna och Smålandsposten. Och nu har vi bara Smålandsposten kvar. Mm. Och Anders, du var ju med på förra fullmäktige. Hur var det med Smålandspostens närvaro och rapporterande? Alltså, de var inte där. De skrev inte. De kan ju titta på nätet så de måste ju inte vara där. Inte ett ord i tidningen. Och inte ett ord i nättidningen heller. Alltså den internettidningen. Nej. Och då är det ju ändå så att vi sänder ju fullmäktige här både i närradion och via öppna kanalen direkt sänds ut. Så de som lyssnar och ser på detta, de får ju information.
Men det är inte alla som gör. Så därför är det rätt och riktigt att vi trycker upp det här bladet och delar ut det. Och det är väldigt dåligt av Smålandsposten att inte vara med och bevaka det högsta beslutet. Om man tittar på det här numret då till exempel, så har vi då alltså Teatertorget bilfritt. Det är ett yrkande som vi har då och som Socialdemokraterna backade upp. Det är inte så att den nuvarande majoriteten, det vill säga alliansen, är direkt emot att vi ska minska ner på parkeringsytorna på torgen. Nej, men de vill ha ett annat torg. Ja, de vill prioritera Stortorget. Ja. Och vi tyckte att Teatertorget var lämpligt att börja med. Ja. Så det är ett exempel på där det kan finnas olika åsikter om det, politiken. Jo, men det är ju skillnad mellan partierna. Alltså många som kanske knappt bryr sig utom när de går och röstar tycker ju att partierna de är så lika. Det är strunt samma vilket. Men det är skillnad på höger och vänster. Och det gör skillnad, jag menar, det gör skillnad med åren. Va? Så efter 4 år har det betydelse, efter 8 år har det jättestor betydelse. Jo, och du har ju detta med privatiseringar. Alltså nu går man ut och säljer ut apoteken. Och då säger man att det ska bli bättre. Ja, ta posten. Har vi någon post i Sverige? Nej, det är inte mycket kvar av Postverket. Nej. Så det här med privatiseringar är ju en... Det är alltså ja, det går inte att ta tillbaka heller. Nej, det är inte lätt i alla fall. Nej, men vi har ju inte mot vänstersidan att man kan välja. Nej. Men tar du Sörgården i Rottne med äldreboendet där, så det viktiga måste ju vara att jag kan välja maträtt. Att jag kan välja när jag vill gå upp och gå och lägga mig och sådana saker. Men här har man ju gått in och tvångsprivatiserat för sakens egen skull. Ja. Och jag kan inte se någon finess med det. Alltså, man har inte frågat om boende. De är nöjda och belåtna. Nej, men helt övertygad. Det är just det som är störande. Att det är liksom ett mantra. Liksom det ska till varje pris privatiseras allt och överallt. Ja, ja. Om man tar äldreboendet. För min del, ja visst, jag vill också välja som gammal när jag blir äldre och pensionär eller sitter på ett äldreboende. Jag vill välja när jag maten jag äter och när jag ska gå och lägga mig och stiga upp och sådana saker. Jo visst. Men är det handlar om? Nej, det handlar ju inte om det, va? Och en annan sak som jag upptäckte nu när jag blev pensionär för drygt en månad sedan, det är ju att den styrande alliansen har ju sänkt skatterna. Så att medelklassen i Sverige har ju fått klart bättre. Alltså den som har arbete har fått mycket mer i den egna plånboken. I den meningen har det blivit bättre. Men är du pensionär som jag är nu då? För varje tusenlapp så är ju skatten högre. Därför att det inte är någon arbetsinkomst. Nej. Och allra värst är det väl för de som är sjukförsäkringen. Har fått en stroke eller har hjärtattack. Eller A-kassan. Det är ingen arbetsinkomst. Nej. Alltså så får du en högre skatt. Du får dels en lägre ersättning. För det är ju alltid sämre om man är sjuk eller arbetslös. Ja. Eller förtidspensionär eller vad man är. Men dessutom så har du alltså en högre skatt på detta. Och det är alliansens så kallade arbetslinje. Och det är ett stort fel. Det är inte logiskt och vettigt. Och det är väl lite grann så här att den andelen av svenskar och av kommuninvånare i Växjö som har sjukskrivning, som är arbetslösa. De har fått det sämre. De har ju fått det såklart. De vet detta, va? Ja. Men sen är det ju väldigt många medelklass i samhället. Jo. Och de har ju fått det lite bättre. Ja. Men det är ju skillnad på höger och vänster. Vi på vänstersidan, vi har en väldigt stabil grund i den solidaritetstanke som vi som omfattar alla. Alla i samhället ska ha det bra. Mm. Det ska vara meningsfullt att leva. Och på tal om hälsa och sånt, så den tiondel i Sverige som har bäst inkomster, högst, bäst utbildade etc. De lever ett par år längre än de som är längst ner, utan arbete. Och det är inte bara det att du dör tidigare, du är sjukare den tid du lever. Så det finns mycket att göra för att ordna ett jämställt och jämlikt samhälle. Alltså vi tycker det är viktigt det här med att få fler kommuninvånare att bli aktiva, bli intresserade av politik och bry sig om politiken, bry sig om vad som händer i samhället. Ja. För det är ju ändå så att vi beslutar ju om väldigt mycket pengar. Vi beslutar om över 3 miljarder kronor, beslutar de 61 kommunfullmäktigeledamöter. Bara för Växjö. Ja. Och det är ju 30% skatt som är underlag för det ju, vilket är mycket ovanligt i världen. Ja. Det är få länder som har den typen av kommunal beskattningsrätt. Ja. Och då ska man ju veta det att utav de 3 miljarderna så är det över 80% som går till skola, vård och omsorg. Så det är, i olika skeden av livet så får vi del av den här offentliga verksamheten. Och det är ju viktigt då att du har ett demokratiskt inflytande och kan påverka den här skolan, vården och omsorgen. Ja, att vi har öppna sammanträden och att vi
Ja, och att vi då har lite friskolor och lite dagis eller förskolor som drivs av andra än kommunen, kooperativ och föräldrakooperativ och liknande. Det må ju vara hänt. Det är ingen skada sked. Det är bra med lite konkurrens. Men i grunden så är det alltså viktigt att det här som betyder så mycket för alla medborgare, att vi har en demokratisk styre, att vi finansierar det gemensamt. För ska inflytande, att vi har insyn. Ja, ja. Så att sjukvård till exempel, det ska inte vara plånboken som avgör om du blir opererad eller inte. Så är det ju de flesta länder i världen. Ju. I de flesta länder tyvärr. Mycket så är det pengar så, så får du bättre sjukvård. Och privata försäkringar och sånt som ska sköta det hela. Ja. Och det är många, många som hamnar utanför. Och nu i förra valet så pratar ju den borgerliga alliansen väldigt mycket om utanförskapet. Ja. Och att man skulle arbeta mot det. Och det, finns det har de ju inte lyckats minska på det. Men nu kan man ju i och för sig, man ska vara ärlig och säga att krisen är ju krisen. Så den drabbar ju en dem ekonomisk också, kris, precis som den hade drabbat oss. Ju. Men i dessa kristider så skulle jag vilja påstå att deras politik fungerar inte bra. Den, är inte, nej, det... den skulle fungera bättre antagligen i en högkonjunktur. Ja, det är ett rimligt antagande. Men livet är inte alltid en högkonjunktur. Du, apropå det här med skolor och konkurrens. Jag tänkte på det när de första fria gymnasieskolorna kom till Växjö. Så fyllde de faktiskt en funktion. Ja, det ska vi ärligt säga. Ja, då... den konkurrensen skapade lite grann rotation. Och de tre kommunala gymnasieskolorna, Teknikum, Katedral och Kungsmar, skärpte sig. Ja. Ja. Men nu har vi 10 fria skolor och vi har ju, och nu släpper jag en nyhet, nu tittar jag på er kära vänner. Jag släpper en nyhet. Okej, Öppna kanalen är en nyhetskanal också. Smålandsposten har inte fått den, radion har inte fått denna nyhet än. Okej. Det är så att på Komvux som bedriver SFI-undervisning och vuxenutbildning. Ja. Där är beslutet nu att Nämnden för arbete och välfärd ska handla upp 100% i framtiden på den öppna marknaden. Det vill säga från andra aktörer som sysslar med vuxenutbildning. Och lägga ner Komvux? Ja, man kan säga så här, att om de är kloka på Komvux och gymnasienämnden så avskedar eller de måste varsla. Varslar de alla lärare omedelbart. Ja. De säger upp lokalerna lämpligtvis också. Därför att 100% upphandling skulle vi kunna säga, ja men då kan ju de själva vara i upphandling. Ja, Komvux kan lägga ett bud själva. Inte säkert att de kan. Enligt ordföranden i Nämnden för arbete och välfärd, som också sitter i kommunstyrelsens organisations- och personalutskott, han tar sådana här frågor i kommunen. Ja. Hennes uppfattning, enligt henne, så bör de inte vara med i en upphandling. Varför det? Därför att de spelar på en annan mark, andra förutsättningar. Det var osund konkurrens. Ja, hon menar att det är olämpligt. Men det är ju ingen som har klagat på Komvux. Nej. Tvärtom så är ju Komvux väldigt... De har mycket hög kvalitet på vissa bitar och med lång erfarenhet. Ja, visst. Ja, det var ett exempel på detta. Och då privatiserar man för sakens egen skull. Ja, alltså. Det är ju det, just detta. Ja. Att det tvunget ska. Du, vi släpper det här med kommunnytt. Det är ju jätteviktigt och vi är stolta över detta. Vi har också prövat oss på nya former då på nätet. Ja, just det. Du tänker på hemsidan. Ja, ja. Det är inte lätt. Det är ett hav. Internet, cyberspace, ja. Men där finns vänstern i Växjö med en hemsida. www.vvaxjö.se. Och där informerar vi, och där finns även kommunhusbolag. Det räcker finns man sätter fingret på vejet. Så kommer du rätt, ja. Okay. Ja. Så vi försöker att nå ut den vägen också. Och nu, så här mindre än ett år före valet, så försöker vi också att få fler att engagera sig. Vi hade ju kommunala gruppen i måndags. Och då var det väl, hur många arbetsgrupper har vi? Vi har några stycken. Ja, vi har 3 nu igång i skola och det är privatiseringar. Och det är miljö och arbete. Ja, 4 blir det. Som sitter och skriver... texter som ska vara utgångspunkt för dels insända artiklar men även för valplattformen, valprogram för oss i Växjö. Och det måste man ju medge, det är lite knepigt att sitta nu ett år före valet och veta hur ser det ut då och hur ska man formulera sig för att få folk att välja. Man måste nu vara beredd på att kunna ändra vissa textsnitt. Ja. Ja. Nej, men det är ett exempel. Det andra, jag har bokat till exempel bakdelen på bussarna. Jaha. Vecka 35 och 36 nästa år. Ja.
alltså inför valet då, då vi ska ha lite reklam där. Och så det är mycket sånt man måste tänka på redan nu. Annars så kanske, kanske Moderaterna hade stulit den baksidan på bussarna. Ja. Och det är också, vi ska ha listor också, Anders. Ja. Vi har ju sex listor? Mandat nu. Ja. Sex stycken som är med i fullmäktige. Och vi vill ha fler. Och då ska vi ha en lista i kommunvalet på säg 40-50 namn helst. Ja. Och kommer man inte in i fullmäktige så behöver vi folk till styrelser och nämnder. Ja. Och det får mig osäkert att tänka på att vi var inne på det här med kommunnytt innan. Det är ju vänstern som har drivit på för både den direktsända närradion och att öppna kanalen direktsända fullmäktige och att styrelser och nämnder har öppna möten. Ja. Så medborgarna kan gå inte bara och lyssna på fullmäktige utan på kommunstyrelsen eller vad heter det, socialnämnden. Vi har drivit på många frågor i Växjö kommun. Vad heter socialnämnden nu för tiden? Man kan gå dit också. Nämnden för arbete och välfärd. Nämnden för arbete och välfärd, ja så var det. Ja. Ja. Så vi har öppna möten. Och vi vill ju väldigt gärna då, att, eftersom vi sitter med i de här styrelserna och nämnderna och kommunens bolag, så behöver vi ju folk som är intresserade och engagerade. Engagerade till vänster. Har hjärtat till vänster. Ja. För solidaritet och rättvisa. Ja. Måste man vara socialist eller måste man vara, tycka att hela partiprogrammet är bibel? Nej, definitivt inte. Alltså. Det finns inget partiprogram i världen som är heltäckande som man kan tycka det är rätt och riktigt. Jag köper inte vårt partiprogram till 100%. Gör du det? Nej, jag köper det överhuvudtaget inte. Du är hopplös. Det är gratis. Nej, då. Men, det gäller att ha en utgångspunkt, värderingar. Mm. Och det är det viktiga då, va? Och vi står för, som du sa, solidaritet och rättvisa, jämlikhet och jämställdhet och en man hållbar, behöver inte vara medlem ens en gång. Nej. Vi har ju den uppfattningen, för det blir man ju med tiden med orden, om man är aktiv och så. Men man kan mycket väl alltså engagera sig. Ja, man ska intressera. Och vi kan alltså välja in en person som ledamot eller ersättare i skolbarnomsorg. Ja, som är engagerad och som vill någonting. För vi vill ju förändra. Alltså det är Växjö kommun och Sverige är hyfsat bra som land och kommun. Men det går att göra bra mycket bättre. Det finns ju alldeles för många. I senaste valet talade Fredrik Reinfeldt och Alliansen mycket om utanförskap. Mm. Och det finns ju väldigt mycket att göra så att alla verkligen är med. Och inte att få glömma, fyra år kanske vi överlever. Men fyra år till. Ja. Vi överlever det också. Men det kommer att bli en väldig skillnad. Det blir skillnad. Det blir skillnad. Så vad vi säger nu, jag tycker vi ska avrunda det här. Jag tycker vi ska låta tittarna fundera på vad vi sagt. Och kanske inte behöva lyssna på oss. Nej, vadå? Vi kommer ju tillbaka regelbundet. Men jag tycker att det är väldigt viktigt, Anders, att du när du nu ska runda av, att du uppmanar de som tittar på det här programmet att de får gärna höra av sig till Vänsterpartiet. Ja. Och de får gärna engagera sig. Ja. Och de behöver alltså inte bli medlemmar omedelbart på något sätt, utan de kan vara med, skriva både program och kanske vara med och dela ut kommunnytt. Ja. Till exempel för att informera grannar och andra boende här i kommunen om vad som är en både rak och röd politik och som är en redig politik. Nu ska jag upprepa allt det han sa. Nej, jag säger bara välkomna att engagera er och ta gärna kontakt med oss i Vänsterpartiet i Växjö. Vi vill jobba för den här kommunen och vi vill att fler ska göra det också. Så tack ska ni ha för att ni lyssnade på oss. På återseende.